SFI kurs A. Tala. Det här måste du kunna svara på. Om du ska bli klar med kurs A, då måste du förstå och kunna svara på de här frågorna. Jag är lärare på kurs A. På kurs A tränar vi på att svara på de här frågorna. Vad heter du? Vad heter du? Hur gammal är du? Hur gammal är du? Var kommer du från? Var kommer du från? Vilka språk talar du? Vilka språk talar du? Är du gift? Är du gift? Hur många barn har du? Hur många barn har du? Var bor du? Var bor du? Vad är din adress? Vad är din adress? Vad har du för personnummer? Vad har du för personnummer? Hur mycket är klockan? Hur mycket är klockan? Vad är det för dag idag? Vad är det för dag idag? Vad är det för datum idag? Vad är det för datum idag? Kan du svara på alla frågor? Hur gick det? Förstår du alla frågor? Annars, titta samma film en gång till. Tryck stopp och skriv av.
kopiera frågorna och träna, träna, träna.